12.44. Jag skulle rita grafen. Jag ska berätta igen. Ni ser min skärm nu. Jag berättar vad jag trycker, men ni ser inte min miniräknare just nu. Så jag skulle föredra att ni har er miniräknare. Så x:et är hela tiden under alfa. Den där röda alfan, jag ska ta bort den. Så select och sen delete. Och f1 då, säger den. Så jag skulle ha x, den, stort x, inte det gånger, eller det, ni ser olika, nästan samma x, men det skulle vara x och sen är lite, det är under alfa, den röda knappen. Upphöjt till 2, så det finns upphöjt till 2 där, så. Ni kan naturligtvis använda den här också. Så, det går bra också. Men jag använder kvadrat där, som ni ser, bredvid alfa. Plus 3x minus 3. Och x, glöm inte x. Sen draw. Så skulle det se ut så där. Jag gör lite där så att ni ser att det är. Den här heter undergradsekvation. De är spegelbild av varandra. Och det är funktionens nollställe. Så har vi funktionens nollställe då. Hur vet man det? Hur gör man det? Så G12 igen. F6. Nej, root ska det vara därför att det är nollställe. Den här gången ser ni att jag har x är lika med negativ 3,79. Men på andra ser ni också att det finns en annan. Så vad gjorde jag? Jag har använt den där grower replay heter den som är en muspekare. Så trycker jag till höger och trycker jag till vänster då. Så det är negativ 3,0 och 1,79 och det är också 0,79. De är mina nollställe. Hur skriver man det? Jag går och skriver lite då. Då måste man ha där. Man måste ha 2x och x2 heter det. Skriver man bara siffror, det går inte, det är fel. Skolverket är jättenoga med den. Nationellt prov, den säger att det ska vara om du har två nollställen, då skriver du x1 och x2. Och den är negativ 3,79 som vi fick och 0,79. Det får du inte skriva bara negativ 3,79 och 0,79. Ni måste skriva x1 och x2 för att beteckna dem. Ska vi titta en gång till med min då. Då har du där 0,79 och nollställe betyder att punkterna, linjens punkten befinner sig i axeln där, i x-axeln. Så y måste vara 0 hela tiden. Okej? Okay? B, funktionsvärdet då är x är lika med 1,6 så har vi G12 igen. Nej, förlåt. Det var draw. Okay. G12 igen. F5. F6. Och det skulle vi räkna y. Så det måste vara y-kall. När det är 1,6. Så kommer ni se där. 4,36. Och i C. Vi gör exakt samma. G12. F6. Och vi skulle räkna y igen. Så y kall f1. Och det sätter vi in. Negativ 3,2 som x-värde. Så kommer ni till negativ 2,36 där. Y-värde. Den här d som står här. X upphöjt till är lösningen till ekvationen x upphöjt till 2 plus 3x minus 3 är lika med 10. Den där 10 är y. Så vi skulle räkna när x när 10, y är 10. Så ska vi räkna det. G12, f6, x-kall. Så lägger vi 10 som är y-värde. Där är det. Det ska vara negativ 5,41. Och sen ser ni att det är spegelbild. Så trycker jag en gång till så kommer jag också till 2,41. Så det är exakt samma där också. Ni måste säga x sub 1
som heter negativ 5,41 och x sub 2 som är 2,41.